nära in på i varenda situation. Det ger också Rennie bollen till slut. Ja, förnuftigt spel. Titta vilket elegant spel av Degerfors. Hela vägen fram kan Rennie avsluta. Åh, vad vackert av Rennie. Han gör det så vackert. Åh, vilket sagolikt fint mål av Amadai Rennie. Liberianen visar hur man ska stänka upp bollen i krysset. Istället för att på ett svårt sätt försöka avsluta på volley så tar han ner bollen på ett, lägger den till rätta och skruvar upp den i krysset. Vilket vackert mål utav Amadai Rennie. Och då har vi 2-1 Degerfors. Som håller den där drömmen om att nå ett kval upp till Allsvenskan vid liv.